säger, älskling? Min mammas familj kommer från Sicilien. Det är min familj också. Ja, och min gudmor ville så gärna komma på bröllopet. Och jag ville verkligen stoppa henne. Men hon kom, men hon är så bestämd. Sara, alla är välkomna hit. Ja, jag är rädd för att ni gör det. Är det sant? Men vem är det då? Clara Biscotti. Som är Clara Biscotti. Clara Biscotti. Jaha, vad gör du här? Jag är här för att min systerdotter gifter sig. Vad gör du här? Min gudson gifter sig. Dino? Sara? Biscotti?